Hejsan hejsan, idag tänkte jag göra en ny två bästa. Alltså två bästa foundations, två bästa concealers, två bästa rouge. Vi sätter igång helt enkelt med två bästa foundations. Jag älskar den här från Clarins Paris. Det är Overlasting Foundation, SPF 15. Det är i nummer 105 Nude. Och ja, tillfället är en jättebra foundation. Och sen ser det Personal Blend Foundation SPF 15 från ELF. Det är fyra stycken olika färger på foundations. Och så får man blanda upp en egen foundation. Och den här kan man använda året runt. Och ja, tillfället är väldigt, väldigt bra. Två bästa concealers är min Garnier Roll-On Under Dark Circles Concealer. Och min Makeup Store Easy Cover Blue. Två bästa puder är mitt ELF Translucent Mattifying Powder. Det är ett mattande puder från ELF och detta mattar ut huden jättebra och jag bara älskar det. Det är jättebra. Och sen så är det mitt ELF Complexion Perfection. Det är ett puder som är inte genom färg. Det är lite lustiga färger här men det blir inte någon färg alls. Om ni ser. När jag använder detta så brukar jag ta att jag blandar alla. För bästa rouge är ett från ELF och ett från Face Stockholm. Så det är en väldigt så här stark rosa färg och ja, jag tycker att det är jättefint och sånt där. Och sen så är det detta från Face Stockholm som är i Friendly. Som ser ut så. På bästa bronzers, Cool Bronzer från ELF som jag bara älskar. När jag använder bronzers så använder jag alltid detta. Och det har ju en highlighter också som jag gillar att ta här på käkbenet. Men ja, den. Och sen så är det ännu från ELF, en contouring blush and bronzer som är i Antigua. Som ser ut så här. Det är en skimrig bronzer. Men den har väldigt, väldigt mycket färg och den är väldigt bra för contour. Och så en väldigt fin rouge också till. Två bästa mascaror går tyvärr inte att välja mellan. Förlåt, men det är helt omöjligt för mig. Det går verkligen inte att välja. Men ifall ni vill så kan jag göra en hissa och dissa mina mascaror så ni får veta vilka jag tycker om. Men det går tyvärr inte att välja två bästa. Men två bästa eyeliners är den här eyeliner från Face Stockholm. Den har en väldigt, väldigt så här spetsig tipp. Och som ser väldigt lätt att använda och sånt där. Så den här tycker jag, den är min absoluta favorit. Sen så är den här från ELF. Den här är en blå, mörk, mörk blå. Som är i Midnight. Och den har även också en jätteliten så här smal tip som är väldigt lätt att använda. Jag hade önskat att jag hade en sån här fast i svart. Men den här är ju snarlik. Den är väldigt, väldigt mörk blå. Men, ja. Två bästa kajaler är den här från Isadora. Det är en i nummer 56 blond. Som är en beigeaktig färg som jag gillar att ha på nedre vattenlinjen. Och sen så är den här från Gina Tricot, Beauty Eyes. Som är nummer 01 Black. Det är den bästa svarta kajalen jag någonsin haft. Så ja, jag älskar verkligen den här. Två bästa krämögonskuggor är den här. Maybellines Color Tattoo. Detta är i nummer 45 Infinity White. Som är en väldigt, väldigt fin vitsilvrig färg. Sen så har jag en krämögonskugga från ELF. Som är i Natural Glow. Som är en väldigt fin, guldig krämögonskugga. Två bästa så här mini-paletter. Jag har tre stycken som jag gillar väldigt mycket. Det är den här från MIIO. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Som är i Apple Tini nummer 02. Som är tre stycken jättefina färger. ELF's Flawless Eyeshadow. Det är Beautiful Browns. Som är väldigt fina brunaktiga ögonskuggor. Och sen så gillar jag den här från Wet n Wild. Det är Walking on Eggshells. Som är tre stycken väldigt, väldigt fina färger. Så får man med två stycken olika borstar till. Två bästa singelögonskuggor. Det är min ELF's Baked Eyeshadow. Som är en väldigt, väldigt, väldigt fin rosaktig färg. Och denna från Mary Kay. Som är en fin bronsaktig färg. Två bästa ögonskuggspaletter är min 96-palett. Med 96 stycken superförglada ögonskuggor.
och min Too Faced Natural Eye som har väldigt väldigt fina färger i. Två bästa läppbalsam är mitt EOS Lip Balm som är i, jag vet inte, jag tror det är Apple Heart eller jag vet inte. Men det är i alla fall den här gröna. Luktar äpple. Och sen så är det mitt MAC Lip Conditioner som är ett läppbalsam som är i så här tubform. Två bästa läppstift tror jag, är inte riktigt helt säker. Men jag tror att det är mitt från Too Faced som är i Juicy Melons. Som är en jättefin färg som jag verkligen älskar. Och ett från MAC som är i Viva Glam från, jag tror det är Viva Glam. Det står Viva Glam Nicki Satin. Det är ett från Nicki Minaj. Två bästa läppglans, det tror jag är dessa två. Det är från Pierre Rinier. Det är den här väldigt fina så här, rosa färgen som är nummer 55. Och den här nere som är i nummer 4. Som är genomskinligt. Jag verkligen älskar genomskinliga läppglans för jag tycker de är så sjukt fina. Jag vet inte, är det bara jag som gör det? Jag tror nog att detta var mina två bästa. Detta är de två bästa just nu. Det förändras ju alltid. Men jag tror nog att det är de två bästa för mig just nu. Den här videon var förfrågad. Och jag hoppas att ni är nöjda med den här. Och ja, hoppas att ni är nöjda så hörs vi. Hejdå!